Herrens ord kom till Jona, Amittais son. Han sade, stig upp och bege dig till Nineve, den stora staden, och predika mot den, ty deras ondska har kommit upp inför mitt ansikte. Men Jona steg upp för att fly till Tarsis, bort från Herrens ansikte. Och han for ner till Jaffo och fann där ett skepp som skulle gå till Tarsis. Han betalade för resan och steg sedan ombord för att fara med dem till Tarsis, bort från Herrens ansikte. Men Herren sände en stark vind ut över havet, och en våldsam storm uppstod, och skeppet var nära att krossas. Sjömännen blev förskräckta och ropade var och en till sin gud, och de vräkte lasten över bord för att lätta skeppet. Men Jona hade gått ner i det inre av skeppet och låg där i djup sömn. Då gick skeppets kapten till honom och sade, hur kan du sova nu? Stig upp och ropa till din gud. Kanske ska den guden tänka på oss så att vi inte förgås. De sade till varandra, låt oss kasta lott så att vi får veta vem som har dragit denna olycka över oss. Och när de kastade lott, föll lotten på Jona. Då sade de till honom, säg oss för vems skull denna olycka har kommit över oss. Vad är ditt ärende och varifrån kommer du? Från vilket land är du och vilket folk tillhör du? Han svarade dem, jag är hebré och jag fruktar Herren, himmelens Gud, som har gjort havet och det torra. Då greps männen av stor förskräckelse och sade till honom, vad är det du har gjort? Av det han berättade fick männen veta att han flydde bort från Herrens ansikte. Havet stormade mer och mer och de sade till honom, vad ska vi göra med dig så att havet blir lugnt? Då svarade han dem, tag och kasta mig i havet så ska havet bli lugnt. Jag vet att det är för min skull som denna starka storm har kommit över er. Männen rodde för att komma tillbaka till land, men de kunde inte, ty stormen rasade allt värre. Då ropade de till Herren och sade, Herre, låt oss inte gå under för den där mannens skull, och låt inte oskyldigt blod komma över oss, för du, Herre, har handlat efter din vilja. Sedan tog de Jona och kastade honom i havet. Då lade sig havets raseri. Och männen greps av stor fruktan för Herren, och de offrade slaktoffer åt Herren och avlade löften. Men Herren sände en stor fisk som slukade Jona. Och han var i fiskens buk i 3 dagar och 3 nätter. Och Jona bad till Herren, sin Gud, i fiskens buk. Han sade, jag ropade till Herren i min nöd och han svarade mig. Från dödsrikets buk ropade jag på hjälp och du hörde min röst. Du kastade mig i djupet, mitt i havet, och strömmar omslöt mig. Alla dina brottsjöar och vågor svepte över mig. Jag tänkte, jag har drivits bort från dina ögon, men jag ska åter få skåda ditt heliga tempel. Vatten omslöt mig ända upp till halsen. Djupet omgav mig. Sjögräs snärjde in mitt huvud. Till bergens grund sjönk jag ner. Jordens bommar slöts för evigt bakom mig. Men du förde mig levande upp ur graven, Herre min Gud. Medan min själ tynade bort i mig tänkte jag på Herren, och min bön kom till dig i ditt heliga tempel. Det som håller sig till förfängliga avgudar överger den nåd det fått. Med tacksägelse vill jag offra åt dig. Vad jag har lovat vill jag infria. Frälsningen är hos Herren. Och Herren talade till fisken, och den kastade upp Jona på torra land. Herrens ord kom för andra gången till Jona. Han sade, stig upp och bege dig till Nineve, den stora staden, och predika för den det budskap jag ger till dig. Då steg Jona upp och begav sig till Nineve enligt Herrens ord. Men Nineve var en stor stad inför Gud, 3 dagsresor lång. Och Jona gick en dagsresa in i staden och predikade och sade, om 40 dagar ska Nineve bli ödelagt.
och folket i Nineve trodde Gud och lyste ut en fasta och klädde sig i säcktyg från den största till den minsta av dem. När budskapet nådde kungen i Nineve reste han sig från sin tron och lade av sin mantel och klädde sig i säcktyg och satte sig i aska. Sedan utropade och förkunnade man i Nineve enligt kungens och hans stormäns befallning: ingen människa får smaka något, inte heller något djur, vare sig av nötboskapen eller av småboskapen. Det får inte föras i bet eller vattnas. Både människor och djur ska klä sig i säcktyg. Må var och en ropa till Gud av all kraft och vända om från sin onda väg och från den orätt han gör. Vem vet, kanske vänder Gud då om och ångrar sig och vänder sig från sin vredes glöd så att vi inte förgås. När Gud såg vad det gjorde, att det vände om från sin onda väg, ångrade han det onda som han hade hotat att göra mot dem, och han gjorde det inte. Men Jona tog mycket illa vid sig, och han blev arg. Och han bad till Herren och sade: Herre, var det inte det jag sa, medan jag ännu var i mitt land? Därför vill jag förekomma dig genom att fly till Tarsis. Jag visste ju att du är en nådig och barmhärtig Gud, långmodig och stor i nåd, och sådan att du ångrar det onda. Tag nu mitt liv, Herre, för jag vill hellre vara död än leva. Men Herren sade: har du rätt att bli arg? Jona gick ut ur staden och satte sig öster om den. Där gjorde han sig en hydda och satt i skuggan under den för att se hur det skulle gå med staden. Och Herren Gud lät en resinbuske skjuta upp över Jona för att den skulle ge skugga åt hans huvud och befria honom från hans missmod. Jona var mycket glad över resinbusken. Men dagen därpå, när morgonrodnaden gick upp, sände Gud maskar som angrep resinbusken så att den torkade bort. När sedan solen hade gått upp sände Gud en brännande östanvind, och solen gassade på Jonas huvud så att han blev helt utmattad. Då önskade han sig döden och sa: jag vill hellre dö än leva. Men Gud sa det till Jona: har du rätt att vara arg för resinbuskens skull? Han svarade: ja, jag har rätt att vara arg, ända till döds. Då sade Herren: du ömmar för resinbusken som du inte har haft någon möda med och inte har dragit upp, och som kom till på en natt och förgicks över en natt. Och jag skulle inte ömma för Nineve, den stora staden, där det finns mer än 120 000 människor som inte kan skilja mellan höger och vänster, dessutom en mängd djur.